livet och välkommen till en ny video. Jag åker till Spanien imorgon, jag och Jonas. Så jäkla flott, men den här sommaren vi har tajmat så orimligt bra med vädret. Nu är det liksom skittråkigt väder igen. Ska regna hela veckan. And we're off baby, we're leaving. Alltså, jag är så nöjd. Riktigt oskön tjej. Men vi var liksom i Monaco och Paris när det var dåligt väder. Och sen när vi kom hem har det varit pangväder. Vi har flängt runt på folks landställen under den här otroliga svenska sommarperioden. Och nu så bara vänder vädret. Och då åker vi till Spanien. Fattar inte hur man kan ha så här tur. Alltså det blåser så mycket även om ni hör mig. Det jag skulle säga var att min tjejkompis sa faktiskt det också. Att så här, gud det känns som att ni förtjänar det här med att ha tajmat in bra väder. För att vi typ lyckas aldrig göra det annars i Sverige med svensk sommar och sånt. Så att vi är nöjda. Alltså jag känner mig som en riktigt dålig vinnare. Jag var i alla fall som ni såg inne på Zara och det blev 2 klänningar. Jag kan visa dem när vi kommer hem. Och nu tänkte jag gå in på Akademibokhandeln och se om jag kan hitta, hör och häpna, korsord och sudoku inför resan. Jag ska koppla bort mobilen och vara pensionär. Och jag är så taggad! Okej, jag är hemma. Vi kör en liten shopping haul med vad jag fick med mig. Från Akademibokhandeln så fick jag med mig en sudoku, lättat i medel. Jag har ju kört sudoku när man var liten mycket. Eller man var mycket, men ja. Dock så var det så länge sedan så jag tänker att vi kör lättat i medel bara för att liksom mjukstarta lite. Kryss och blandat. Kul med lite så här olika korsord, krypto, sökord, det lät kul. Stora korsordsboken med korsord, bildkryss, ordlekar, pyssel och krypton. Och jag gillade att det stod 131 kluriga utmaningar för hela familjen. För att förlåt, men jag bläddrade lite i dem. Och det var alltså många av de här är så svåra. Vad är liksom möte? En bokstav. Eller vadå? Nej, möte. Spöke, 1, 2, 3, 4, 5 bokstäver. Ja, men du fattar, det här kommer ju liksom bli lite klurigt, även fast det här ska vara liksom lite enklare. Och så köpte jag en lätta korsord. Och som sagt, även i den här så är det svåra. Klockan, då tänker man ju ur. Men det är 4 bokstäver. Ni hör ju, någon behöver verkligen det här. Alltså jag behöver träna hjärnan, känner jag. Och sen utöver det så blev det 2 stycken pennor. En sån här bläckpenna med som man kan sudda. Och alltså 2 stycken som man kan sudda. En som var väldigt söt som jag tänker att jag vill använda. Och ett bläck som man kan sudda. Men så tänkte jag att det kan vara skönt att ha en som man kan göra så här. Alltså som man kan fästa på boken. Så då blev det en sån också. Och om jag får med mig Jonas så tänker jag att han kan få använda den. Hur schysst? Det gick på 371 kronor för att jag blev då medlem i deras, eller jag anslöt mig till deras ljudboksprenumeration. Och då har jag 45 dagar gratis på det. Och så fick jag 20% rabatt på min order. Och vill jag inte fortsätta sen på ljudboksprenumerationen så kan jag bara säga upp det. Toppen deal. Akademibokhandeln levererar. Och sen på Zara så blir det 2 klänningar. Ni såg när jag testade dem på. Den tyckte jag var väldigt fin och väldigt bekväm. Det var ändå alltså bra priser på de här. 499 för den. Och 399 för den här. Och den här såg ni ju. Så skön och flowy. Love. Så båda de åker absolut med till Espanja. Ny dag, det är onsdag och idag åker vi till Spanien. Jag är så taggad. Och det är så jäkla skönt för att för en gångs skull så flyger vi inte tidig morgon. Ni vet, det känns som att varje gång man flyger, förmodligen för att de billigaste flygen är väl på morgonen. Men det är så skönt, vi flyger liksom vid 14 ungefär. Och så är vi framme vid typ 6:30. Så att när vi kommer fram går vi bara ut och käkar. Det känns som att det är perfekt tid att resa på.
Och världens bästa Lash Lift Beauty, som ni vet, som jag har gått och gjort LPG hos tidigare, kunde klämma in en tid för mig nu klockan 10:15 precis innan jag ska åka och göra lash lift och brow lift. Jag tycker att det är asskönt att ha det typ på, framförallt på resor. Jag gjorde ju det inför honeymoonen, och det är så himla skönt att inte ha mascara och sånt där. Sen tycker jag att det är skitjobbigt när fransarna är på väg ner igen, att de liksom blir så jäkla huller om buller, men det är värt det för att vara snygg på resor och känna sig fräsch liksom. Så att nu blir det perfekt inför Spanien och inte behöva ha mascara och sånt och ändå känna sig lite fin. Okej, det här är före bryn och lash och brow lift, före och efter. Jag vet inte om man såg så bra inne i salongen. Men det är liksom så trevliga fransar och alltså snatched brows. Det jag skulle säga tidigare var att det blir reklam då för Lash Lift Beauty där jag går. Men hon frågade om jag ville dela en rabattkod med er. Så rabattkoden Josefin15 kommer ge er 15% rabatt på alla deras behandlingar. Jag har ju kört LPG där också, och det är alltså den bästa LPG:n jag har testat på många ställen, och det är den bästa. Så att kan varmt rekommendera Lash Lift Beauty. Framförallt nu då Lash Lift och brow lift som jag gjorde. 15% rabatt med Josefin15 hela augusti. Så reklam för Lash Lift Beauty. Nu är vi på Arlanda. Nu åker vi till Spanien. Älskar när han bär mina väskor. Jonas fick upp en TikTok på en kille som bara I have achieved as much. At the age of 30 I have. At the age of 27 I achieved the same amount as a 70-year-old. Och så bara var han achieved at 27 som andra achievar när de är 70. Back pain, shoulder pain, emotional pain, memory pain. loss, financial pain. Roligt. Jag känner mig lite som Legolas i den här frisyren. Håller du med? Nej. Gullig. Framme i España, och vi är i Torre del Mar. Det här är ju Sanne, Jonas mamma och hennes killes lägenhet. Så att vi kommer att crasha lite. Det ska bli så mysigt. Jonas mamma sa det, hon har inte varit på semester med Jonas på många år. Så att nu blir det liksom lite familjesemester. Så mysigt. Morgonjogg i Spanien. Det sjuka är att det inte är så varmt än. Klockan är typ 8 och solen gick upp för en halvtimme sedan. Det är så magiskt morgonljus. Jag har fått med mig Jonas också. Det här är min dröm. Vi är på marknaden som är öppet här på torsdagar. Och de har så mycket söta grejer. Alltså det här är ju dröm. Nu ska vi köpa en 2 kilos mango också. Alltså det här är dröm. Jag lever mitt bästa liv. Vad är det för fina grejer? Kolla. Gracias. Jäklar. Så vi har det så bra.
Nu ska jag lägga mig i solstolen, köra lite korsord tror jag, och lite sudoku och bara njuta. Så det här är drömmen. Osminkad, jag har fortfarande blött hår från stranden. Jag har druckit lite bubbel, löst korsord och nu ska vi liksom gå och käka middag klockan 7. Det är så nice. Men det känns så sjukt att liksom inte fixa sig eller någonting. Jag har på mig en klänning, jag köpte 2 klänningar på marknaden. Och jag kan visa den andra sen när jag kommer hem. Men det här är en av klänningarna. Nu blir det pasta på Italiena. Det är så kul för Thomas och Sanne. Thomas bor ju här hela året och Sanne är ju här väldigt mycket också. Så att de har ju liksom lärt känna all personal. Alltså de är så gulliga. Så de känner all personal på typ alla restauranger vi ska till. Så fort vi ska någonstans så bara Pedro, Carlos typ så här. Ja, väldigt gulligt. Vi är i alla fall i Torre del Mar om det inte framgick. Det ligger typ, man åker till Malaga och sen åker man mot Nerja. Men så är det liksom typ halva vägen mot Nerja. Jättemysig liten by måste jag säga. Bystad, jag vet inte. Ja, mysigt i alla fall. Jag slängde precis mitt tuggummi nu. Alltså Jonas brukar ha kvar sitt tuggummi i munnen i typ 3 timmar. Och så brukar han alltid säga så här: när slängde du ditt tuggummi? Jag bara, för 2 timmar sedan. Och då har han kvar sitt tuggummi. Ja, det är helt sjukt beteende. För det är liksom ingen smak kvar. Sjukt beteende, baby. Sjukt beteende. Live your life within the moment, and don't go wait until the morning. You never know when it is over. All that I know is we'll get older. So let us dance this night away. Dags att gå ner till stranden. Alltså ni såg ju, jag och Sanne var ju på vår lilla morgonpilates på stranden med alla tanter. Det var så mysigt. Vi har ätit frukost och nu ska vi ner till stranden. Men jag ville bara visa min lilla outfit. Fin va? Så den köpte vi också på marknaden. Jag älskar alltså öppen rygg. Perfekt semesterklänning. Nu går vi ner till stranden. Jag och Jonas har varit handlat på mataffären. Och nu ska vi laga lite middag hemma. Jag är så taggad. Alltså, Sanne har gjort lite sånt som det ska i, vad heter det, fetaost i. Men vi har handlat. Det blev chips, lite grillad kyckling, lite bubbel. Den kanske vi vill kyla på en gång. Eller? Frysen. Ice tea, citron som är det bästa. Lite solskyddsfaktor för att Jonas har bränt sig igen. Vi har tagit slut på våra. Yoghurt, Jonas kör stracciatella och jag kör citron. Alltså citronyoghurt är så gott. Och sen köpte vi så här lyxpressa egen apelsinjuice. Lite kakor med choklad på som såg lite trevligt ut. En mango och en liten Fanta Lemon Zero. Otroligt bra handling om jag får säga det själv. Nu ska jag och Jonas sätta oss och köra lite korsord som vi gör varje eftermiddag här. Alltså vår rutin. Helt otroligt. Så att jag tänker att vi ses nästa vecka. Vi ska laga vår lilla middag också. Jag tänker att jag kan filma lite klipp från det. Men vi ses nästa vecka. Då ska jag och Jonas dels så ska vi ska in till Malaga för att bo på hotell. Och ja, men köra lite egen semester här också. För nu har vi varit med Sanne och Thomas. Och sen så ska vi på bröllop. Och jag är så taggad. Så det får ni hänga med på. I love you. Puss puss.